kom nu. Vänta på mig. Vi ska åka till Kanada. Och vem ska flyga med oss? Familjen Siri ska resa på semester. Och inte undra på som du luktar. Har du problem? Men deras husdjur är på väg mot ett helt annat äventyr. Semester planerar jag. Walt Disney Pictures presenterar den otroliga Lamin 2. Nu får Shadow, Chance, en får ge plats, och Sassy. Vad har jag på mig? Snart för storstan. Hur är det nytt? Tror jag vill se honom mer. Men kolla här, han är på gott. Jag blir för dig. De har hittat hem en gång för dig. Det är verkligen rörigt här idag.